Ja, just det. Igår så berättade jag om vår lilla Vera, denna ljusa, fina dam som älskar äventyr. Hon har ju verkligen vidgat sina vyer nu genom att tagit sig ut till de nedre delarna här av gården. Agda ropar förtvivlat. Han är gal. Och vi är ute och spankulerar lite här på gården. Så det är en spankuleringståk. Ingen walk-and-talk utan en liten spankulering. Och så ser vi Vera som är nyfiken på allt. Vi kallar henne för äventyrshönan Vera. Nu springer hon tillbaka till de andra. Nej, hon är uppe på sten. Men lilla Vera, ja, hon är rolig. De är roliga, eller hur? Hon hör ju oss här nere. Hon är på stenen. De har börjat flyga mer och mer nu. Måste testa sina vingar, eller hur? Hej Vera. Äventyrshönan Vera. Hej. Hon bara, hur ska jag komma tillbaka, säger hon. Ska vi gå till Agda? Kom Vera. Kom där gumman. Hej tjejen. Hej gumman. Du följer med oss. Hej gumman. Hej Vera. Kan vi gå upp igen? Det är så mycket fordon här nere. Ja, eller hur? Det är inte alltid man kör en walk and talk baklänges. Det kan man göra om man vill att hönan ska gå följa med efter så att hon hittar tillbaks. Fast de hittar ju, de har ju de här instinkterna. De vet precis. Jag har precis fått reda på en sak av min kära hjärtevän här. Att röda färger, det är därför man har röd kam och allting. Det är ju för att de ska attrahera varandra. Och jag har en riktigt cerisrosa munkjacka på mig. Och de har aldrig reagerat på den förut. Men tuppen Agda, han flög efter mig och blev helt tokig. Så det har tydligen med röda färger att göra. Så nu har jag lärt mig någonting mer. Jag har verkligen lärt mig någonting. Vera. Den där tjejen. Ja, här borta är. Agda ropar. Och nu kommer, jaha, nu kommer ju katten. Nu kan det bli jobbigt ifall han börjar jaga Sirius. Det finns en stor risk för det. Eller är det Sorry? Nej, det är Sirius är det. Titta, nu ska vi se om det blir. Om han kommer, ja, nu kommer han börja jaga. Titta. Kanske acceptera honom. Vi har sett att vi klappar dem och så. Hej! Är du också ute och spankulerar? Va? Vi har så här djur walk and talk idag. En riktig spankulerings stund. Nej, faktiskt. Han brukar jaga, om han kommer för nära så brukar Agda jaga katten. Nu ska vi se om han kommer. Ja, nu kommer han. Vänta, ska vi se. Oj, nu. Bara för att jag sa så kommer han börja jaga. Och det är de andra som varnar, de småfåglarna. De varnar uppe i träden nu att katten är här. Och då kommer han. Då ska han försvara. Intressant. Det är så intressant med djuren hur de beter sig. Det är precis som människor. Beteendevetenskap, beteendeterapi, KGB,
kognitiv beteendeterapi. KBT heter det faktiskt. Hej! Hej killen! Hej! Vilket spännande walk and talk. Va? Det är spankuleringstalk. Titta. Där är någon som vi tycker om sig. Ja. Jag har så respekt för våran husse sig. Ja, han är lite respektingivande. Även för oss människor. Vera, hon är där nere. Ja, spännande. Det händer alltid någonting här på Stora Lejd. Så. Ja. Och studerar man djurlivet och verkligen landar i nuet och är i det här present moment så får man ju lära sig och se mycket hur djuren beter sig. Det är helt fantastiskt. Har det så bra nu denna söndag. Lite grått ute. Men inom oss så lyser glädjen över allt djurliv. Nu kommer en här. Hej. Ja, går du titta Vera? Vera ut och går. Vi kanske ska börja gå uppåt så inte alla flyr iväg här nu. Nu kommer Olga också här borta. Jag vet att jag har starkt rosa på mig, vill inte bli attackerad en gång till. Men han är vacker, är våran tupp. Han är väldigt vacker. Men samma se på påskkort. Påskkort, då brukar man se. Hej Olga! Hej gumman! Hej! Kan du också följa med? En spankuleringstork. Ja, du är ju också pratsjuk. Eller hur tjejen? Va? Vi är alla ute och spankulerar nu. Det är en riktig spankuleringsdag. En så här skön, lugn söndag. Det är plusgrader. December. Det är nästan vindstilla. En liten bris. Och alla vill till Vera. Alla nyfikna på vad Vera gör inne i buskarna där. Och det är så tråkigt med den här lavan som invaderat hela Uppland. Det kväver trädena så de nästan dör. Men jag hörde någon som sa att det är bra luft. Det kanske är bra luft. Är det därför det är lava? Har du någon aning om varför det är så mycket lava på alla våra träd och buskar här runt hela Uppland? Det ser ut som att de dör nästan. Eller vad det nu är för någon lustig process. Vera är där inne i buskarna. Hon gillar det där. Och spankulerar för sig själv lite. Och de andra tycker att, hallå Vera, vi måste hämta dig nu. Ja, kul. Kramis för alla från Bibish och Igel. Och djuren.